Ja, här ska vi ta en färja över Ren. Det finns alltså bilfärger som bara transporterar över till andra sidan floden. Så nu ska vi över till en liten by och en camping där vi faktiskt har varit tidigare. Vi tyckte det var så fint så vi stannade in till där denna gången också. Men nu kom vi på fel sida igen så att därför så får det bli en färja. Jag tittar uppåt här, det är väldigt väldigt vackert här. I Rendalen. Man pratar mycket om Moseldalen, men jag skulle nog vilja säga att det är minst lika vackert här i Rendalen. Ja, nu var vi gett oss iväg här i färjan. Och först när vi körde iväg här, vi blev lite oroliga här hur den... Att vi ska, här. Vi hamnat på fel färja. Men det märker vi. Vi är en bit ut på floden nu, men i alla fall ser jag ju om man tittar på sidorna. Zigzackar nu, tror jag. Ja, jag vet inte. Sen kommer den ju då vrida upp färjan här. Vi kan ju inte backa av. Vi har bjudit på en signal med. Det var en riktig båttuta alla Fiat. Nu snor han runt här. Där vi närmar oss. Usch, vilken fart han fick. Nästan var det lite ur. Usch, oj. Vad han får. Snurrar han runt sin egen axel här nu. Det är inte lätt att hantera den här, för det, floden är ju väldigt strömd här, alltså det, vattnet är kraftig ström. Jo, men det här är ju inte första gången. Men det är nog hoppas att det är sista gången vi åker på dem. Står de på kö och väntar. Ja, nu låses den där. Och nu nästa spärr in. Det gick fort. Ja, nu får jag med bredd.